Andra söndagen efter 13:e dagen. Johannes evangeliets 4:e kapitel. Han måste ta vägen genom Samarien och kom där till en stad som heter Sykar, inte långt från den mark som Jakob gav sin son Josef. Där fanns Jakobs källa. Jesus, som var trött efter vandringen, satte sig ner vid källan. Det var mitt på dagen. En samarisk kvinna kom för att hämta vatten. Jesus sa till henne: "Ge mig något att dricka." Lärjungarna hade nämligen gått bort till staden för att köpa mat. Samariskan sa: "Hur kan du som är jude be mig om vatten? Jag är ju en samarisk kvinna. Judarna vill inte ha något med samarierna att göra." Jesus svarade henne: "Om du visste vad Gud har att ge och vem det är som säger till dig: ge mig något att dricka, då skulle du ha bett honom och han skulle ha gett dig levande vatten." Kvinnan sa: "Herre, du har ju inget att hämta upp det med och brunnen är djup. Varifrån tar du då det levande vattnet? Skulle du vara större än vår fader Jakob som gav oss brunnen och själv drack ur den, liksom hans söner och hans boskap?" Jesus svarade: "Den som dricker av det här vattnet blir törstig igen. Men den som dricker av det vatten jag ger honom blir aldrig mer törstig. Det vatten jag ger blir en källa i honom, i ett flöde som ger evigt liv." Kvinnan sa till honom: "Herre, ge mig det vattnet så att jag aldrig blir törstig och behöver gå hit efter vatten." Jesus sa: "Gå och hämta din man." Kvinnan svarade: "Ja, jag har ingen man." Jesus sa: "Du har rätt när du säger att du inte har någon man. 5 män har du haft, och den du nu har är inte din man. Där talar du sanning." Kvinnan sa: "Herre, jag ser att du är en profet. Våra fäder har tillbett Gud på det här berget, men ni säger att platsen där man ska tillbe honom finns i Jerusalem." Jesus svarade: "Tro mig, kvinna, den tid kommer då det varken är på det här berget eller i Jerusalem som ni ska tillbe fadern. Ni tillber det som ni inte känner till. Vi tillber det vi känner till, eftersom frälsningen kommer från judarna. Men den tid kommer, ja, den är redan här, då alla sanna gudstillbedjare ska tillbe fadern i ande och sanning. Ty så vill fadern att man ska tillbe honom. Gud är ande, och de som tillber honom måste tillbe i ande och sanning." Kvinnan sa: "Jag vet att Messias kommer, alltså den smorde. Och när han kommer ska han låta oss veta allt." Jesus sa till henne: "Det är jag, den som talar till dig. När jag får tid, sen. Om det inte bara vore för ursäkt, förevändning, svepskäl, bortförklaring, krumbukt, omsvep, snyftvals, bortresonerande, kryphål, slingebult, smyghål, täckmantel, undvikande svar, urskuldran." Alltså, synonymordboken har väldigt många ord för vad den samariska kvinnan gör, för hennes idrottsgren. Om vi för den här gången lämnar allt intressanta, relevanta när det gäller det här med att hon är kvinna och kommer från fiendelandet Samarien, det som egentligen räcker som förklaring till varför Jesus, det som Jesus gör, är så stort. Men om vi släpper det för den här gången, för att istället spegla oss i hennes argumentationsteknik, då träder en annan bild fram. Den av det i oss människor som får oss att tro att vi kan lura oss själva. Hur har du det med bibelläsningen? Hur ser ditt böneliv ut? I vilken kyrka går du
om söndagarna. Äsch. Och jag bara hade lite mer tid. Jo då. Jag ber fritt hela tiden. Ja, det har varit lite dåligt med den saken på senaste tiden. Kristen tro är ju som vilken annan tekniksport som helst. Övar man inte regelbundet så förlorar man handlaget. Det är klart att den samariska kvinnan inte vill prata om det jobbiga. Därför kör hon igång en kringgående rörelse och attackerar Jesus med ett hett debattämne. Anfall är ju bästa försvar. Men Jesus tar inte betet. Han upprepar sitt huvudbudskap tålmodigt och klart. Ingen säger att man måste läsa Bibeln. Ingen säger att man måste be regelbundet eller gå i kyrkan regelbundet. Man gör som man vill. Men om man säger att man vill och om man tror att man vill men ändå alltid styr undan, då är det dags att göra om och göra rätt. Inte så mycket för Guds skull som för sin egen.